Mitt namn är Niklas Lundengård. Jag är porträttfotograf och dokumentärfotograf. Men allra helst så fotograferar jag street. Hej, jag heter Carl Petter. Jag är ordförande i ABF i Sverige. I år firar ABF i Sverige 100 år. Och det ska vi fira bland annat med en fotoutställning. Jag har själv nyligen arbetat med ett fotoprojekt som heter Pendlastress. Det har dokumenterat stressade resenärer på väg till tåget. Det har jag gjort för att belysa problematiken att jag tycker att det är allt för många människor som stressar allt mer i vår vardag. I det här 100-årsjubileet har vi bestämt oss för att ha en tävling om det bästa fotot att spegla Sverige som det är idag. Vi bildades för 100 år sedan för att motverka klassamhället i Sverige och för att göra Sverige mer rättvist, att ge kunskap till de som har fått minst kunskap tidigare. Jag tycker det är otroligt viktigt att ABF bjuder in till den här fototävlingen som går ut på att man ska försöka dokumentera Sverige som det är och som det borde vara. Det har gått 100 år, jättemycket har hänt i Sverige, men ändå är ju många orättvisor kvar. Har du ett samhällsproblem som du stöter på väg till skolan eller på väg till jobben, så tycker jag du ska ta chansen att dokumentera det. För de 10 bästa bidragen, de foton som vår jury tycker är bäst, de blir utställda under vårt jubileum på Kulturhuset i sommar. Och för det allra bästa bidraget så får du dessutom en fotoutrustning som första pris. Steget till att ge sig ut och plåta behöver inte vara så himla långt. Du har din mobilkamera i fickan, kanske har en systemkamera som du går runt med under axeln. Ge dig ut och plåta, det är det absolut viktigaste. För samhällsproblemen, de finns precis överallt.